Vi har haft en monter på mässan och sen har vi varit och lyssnat på en massa föredrag, både från tekniksidan som du Mia har varit och lyssnat på och mer från så här verksamhet och business-sidan som jag har varit och kika på. För mig som utvecklare så har det varit intressant att lyssna på föredraget om Decoupled and Headless CMS. Att man kan ha sitt innehåll i Episerver CMS, men du kan välja att ha vilken annan plattform du vill för att visa ut det och hämta då allt innehåll via deras API. Nej, jag som UX-designer, jag skulle säga att det var jag har tagit med mig som så här trender, det är väl att man fokuserar så himla mycket mer på kunden och på användaren och att förstå användaren i ett tidigt skede innan man börjar bygga saker. Tidigare så har man väl kanske börjat bygga systemen innan man tar in användaren och man börjar gissa så här, jag tror att användaren kommer gilla det här och sen så bygger man det och så inser man att det var inte det som användaren ville ha egentligen.